Välkomna till den här pressträffen. Med mig deltar civilminister Ida Karkiainen, Marie Morell, ordförande i SKRs sjukvårdsdelegation som är med digitalt, och Karin Tegemark Wisell, generaldirektör för Folkhälsomyndigheten. Vi ska idag ge en lägesbild. Vi ska också presentera nyheter om pandemihanteringen med fokus på vaccinationerna. Jag börjar med lägesbilden om vaccinationsarbetet. Fram till i tisdags så hade hela 85,5% av alla svenskar över 12 år fått minst en dos. 81,4% hade fått två doser. Och antalet som tar sin första dos bland yngre och medelålders vuxna, ja, det ökar vecka för vecka. Fortfarande är det dock många som avvaktar. Nu finns det faktiskt ingenting att vänta på längre. Vaccinen är säkra, de är effektiva, boka en tid så fort det går. När det gäller vaccinering med en tredje dos så har det arbetet verkligen dragit igång. Tack vare fantastiska insatser från vårdens personal så är vi åter uppe i en mycket hög hastighet. Bara under vecka 49, alltså den 6 till 12 december, då vaccinerades totalt omkring 450 000 personer. Och av dem var det nästan 350 000 som fick sin påfyllnadsdos. Totalt sett så hade vi i den senaste sammanställningen som är från igår vaccinerat 79% av alla 65-plussar med en påfyllnadsdos. Men som ni ser här så har ju olika regioner kommit olika långt, och jag vill uppmärksamma er på att den senaste data som vi har tillgång till när det gäller nedbrutet på regioner är den här från 15 december, alltså lite drygt en vecka gammal. Då var det 80% i de regioner som hade vaccinerat mest som hade givit den tredje dosen. Och i de tre största regionerna så var siffran lägre, ungefär 65%. Men den har förstås gått upp i alla regioner, men skillnaderna är ju fortfarande synliga. Då ska jag berätta om de nya regeringsbeslut som vi har tagit. Det var inte min bild, så jag väntar med den. Då ska jag berätta om de nya regeringsbeslut som vi har tagit om pandemihanteringen. Även under 2022 så behöver vi säkra en hög kapacitet för testning och smittspårning, och därför så fortsätter staten att ta kostnaden för de verksamheterna via en förnyad överenskommelse med Sveriges kommuner och regioner. När det gäller vaccin så handlar arbetet framöver både om att ge en tredje dos och att fortsätta nyvaccinera så många som möjligt. För att göra det möjligt så vidtar vi flera åtgärder. För det första så har alltså regeringen och Sveriges kommuner och regioner träffat en ny vaccinationsöverenskommelse för 2022. Staten kommer fortsatt ersätta regionerna för varje genomförd vaccination. Vi höjer också ersättningen för varje dos 1 och dos 2 som ges till personer som är 18 år och äldre. Med det uppenbara syftet att stimulera ytterligare insatser så att vi når de som är hittills ovaccinerade. I den nya överenskommelsen avsätter regeringen dessutom närmare 200 miljoner kronor till regionerna för att bland annat bidra till uppskalning av vaccinationskapaciteten och själva infrastrukturen. Det blir en förstärkning av de 100 miljoner som regeringen betalade ut i november. För det andra då, så fortsätter regionerna att höja takten i vaccinationsarbetet. I snitt väntas 450 000 personer kunna få en tredje dos per vecka. Det innebär att det finns kapacitet att klara Folkhälsomyndighetens rekommenderade tidsintervall mellan dos 2 och dos 3. Därutöver har regionerna kapacitet att nyvaccinera dem som ännu inte tagit chansen. För det tredje, vi ger fler uppdrag till myndigheterna. Länsstyrelserna ska bistå regionerna i utförandet av vaccinationer, och det kommer civilministern snart berätta mer om. Folkhälsomyndigheten får ett förlängt uppdrag om att uppdatera den nationella vaccinationsplanen och också bedöma kommande behov av vaccin och eventuella vaccinöverskott. Folkhälsomyndigheten får också ett helt nytt uppdrag. Det handlar om att genomföra en nationell vaccinationsvecka under vecka 11. Erfarenheterna från vaccinationsarbetet visar att insatserna måste vara långsiktiga, de måste vara uthålliga. Det kommer finnas de som avvaktar när det första vaccinerbjudandet kommer. Därför planerar vi redan nu in för en kraftsamling under en vecka för att nå de personerna. Det handlar om stora, om riktade informationsinsatser i kombination med förstärkt tillgänglighet till vaccination. Folkhälsomyndigheten ska samverka med Regeringskansliet, SKR, regioner, länsstyrelser och andra relevanta aktörer för en riktigt stor mobilisering.
Varje vecka framöver ska vara en vaccinvecka, men vi ser ett behov av att genomföra ett särskilt uppsamlingshit under första kvartalet. Och med det så lämnar jag över till civilministern. Tack socialministern för ordet. Som civilminister så är jag ansvarig för bland annat den statliga närvaron över hela landet och den statliga arbetsgivarpolitiken. Och innan jag går vidare och presenterar två uppdrag till länsstyrelserna så vill jag därför först kort påminna om de åtgärder mot covid-19 som börjar gälla idag. Som statsministern sa häromdagen så är det viktigt att alla som kan ska jobba hemifrån. Här har de statliga myndigheterna ett särskilt uppdrag att säkerställa att endast arbetstagare vars fysiska närvaro är nödvändig för att kunna bedriva verksamheten befinner sig i myndigheternas lokaler. Och detta gäller till och med den 31 januari 2022. Därför uppmanar jag er statligt anställda som har möjlighet att göra er redo för att stanna hemma under mellandagarna och den närmsta tiden efter jul- och nyårshelgerna. Nu till uppdragen. Länsstyrelserna har en viktig roll i Sveriges hantering av covid-19. De rapporterar regionala lägesbilder till regeringen och till myndigheter. De samordnar kommuner och regioners arbete på regional nivå och är en viktig länk mellan våra nationella myndigheter och kommuner och regioner. För att effektivt kunna hantera pandemin behövs ett tydligt regionalt perspektiv. Och vi behöver ta hänsyn till att situationen ser olika ut runt om i landet, både vad gäller smittspridningen och hur det påverkar samhället i stort. Länsstyrelserna är regeringens förlängda arm i kris och deras roll är viktig för att samordningen mellan regionala och lokala aktörer och nationella myndigheter ska fungera. Jag kommer nu att presentera två uppdrag till länsstyrelserna som syftar till att öka vaccinationsgraden i hela landet. Det första uppdraget går ut på att fortsätta bistå regionerna i att nå en högre vaccinationsgrad mot covid-19. Syftet med uppdraget är att skapa förutsättningar för och stötta regionerna i arbetet att nå en högre vaccinationstäckning. Arbetet ska särskilt rikta in sig på de grupper där vaccinationstäckningen generellt sett är lägre. Det kan exempelvis handla om att hitta och förbereda nya vaccinationsplatser, att koordinera och stödja civilsamhällets arbete, kommunikation eller att bistå med stabsresurser för koordinering. I uppdraget till länsstyrelserna så ingår också att bistå i arbetet med vaccinationsveckan som socialministern precis nämnde. Och det handlar inte minst om viktig samverkan mellan lokala aktörer som exempelvis regionen, kommuner och föreningsliv. Det andra uppdraget, det handlar om vikten av korrekt, tydlig och målgruppsanpassad information till allmänheten. Eftersom pandemin fortfarande pågår och nya restriktioner har införts de senaste veckorna så finns ett fortsatt stort behov av kommunikationsinsatser från myndigheterna till allmänheten. Regeringen har därför fattat beslut om att förlänga det kommunikationsuppdrag som Myndigheten för samhällsskydd och beredskap, Folkhälsomyndigheten och länsstyrelserna har haft under 2021. Uppdraget går ut på att samordna, stärka och utveckla kommunikationsinsatserna riktade till allmänheten med anledning av covid-19. Det är en ambitionshöjning. Kommunikationsinsatserna ska särskilt rikta sig till de grupperna där smittspridningen ökar eller riskerar att öka och präglas av den lokala och regionala kännedomen. Det kan exempelvis handla om att sprida information på olika språk utifrån lokala förhållanden, arbeta i nätverk med kommuner och regioner och andra aktörer och om att samla respektive läns kommunikationsresurser. Och med det så lämnar jag ordet till Marie Morell. Tack så mycket. Det här är ju som sagt, vi lever fortfarande i ett väldigt ansträngt läge utifrån pandemin och vi hoppas ju självklart att den utvecklingen inte blir värre de här kommande veckorna. Antalet patienter som behöver vård ökar nu återigen på våra vårdinrättningar och men regionerna har en kapacitet att skala upp framförallt den intensiva vården och man ska känna sig trygg med det. Men det riskerar också få konsekvenser för övrig vård. Och det är också så att vi har en väldigt hårt belastad medarbetarkår idag och som förtjänar en vila och ledighet över julhelgerna och de har gjort storartade insatser de här senaste åren som ju pandemin har drabbat oss.
Om några dagar, 27 december, så är det vaccinationsårsdag. Då har vaccinationerna pågått ungefär ett år. Och under den här tiden så har vi gett nästan 17,3 miljoner doser vaccin, vilket ju är en enorm bedrift. Och senaste veckorna har vaccinationstakten varit hög, precis som socialministern just visade. Och vaccinationstakten är hög i alla regioner, och glädjande nog så har också vaccinationen av dos 1 och dos 2 ökat. Och arbetet är intensivt utifrån de lokala förutsättningarna för att göra vaccinationsarbetet så effektivt som möjligt. Och då kan vi visa första bilden där, som visar då att vi har till och med igår, som socialministern också nämnde, så har 79% av alla invånare över 65 år fått en tredje dos. Och här kan man se hur ökningen har, hur det har ökat vecka för vecka för de över 65 år, och allt fler har fått sin tredje dos. Och redan nu har också hälften av alla över 50 år fått sin tredje dos. Och den sammanställning som vi gjort tillsammans med regionerna visar att man har en kapacitet att under de kommande veckorna vaccinera minst 450 000 personer i veckan med den tredje dosen. Och därutöver finns det självklart kapacitet att fortsätta att vaccinera de vuxna och barn också, som då behöver både sin första och sin andra dos. Nästa bild kan vi ta där. Vaccinationstakten styrs ju dock av, när det gäller dos 3, styrs av hur man fick dos 2. Och utifrån de tidsintervall som Folkhälsomyndigheten har rekommenderat, så kommer man ha en möjlighet att kunna få sin dos 3 när då 6 månader gått, i enlighet med det som Folkhälsomyndigheten har rekommenderat. Regionerna följer den rekommendation som man har för vaccinerade, och att prioritera de högst prioriterade grupperna först. Och vi har redan god täckning i de här grupperna och hoppas kunna öppna upp för fler grupper att vaccinera sig med tredje dosen när så många som möjligt i riskgrupperna har fått sin dos. Det skiljer sig dock åt mellan regionerna, både när man har fått sin första och andra, men framförallt också tredje dos, beroende på ålderssammansättning, och också framförallt då när man har fått sin andra dos styr väldigt tydligt där man också kan få sin tredje dos, och det är viktigt att komma ihåg. Den överenskommelse om vaccinering mot covid-19 för 2022 som vi nu har tecknat med regeringen skapar ju då tydliga förutsättningar för regionerna att fortsätta arbetet mot covid. Och vi har en gemensam målsättning över att vi ska ha en så hög vaccinationstäckning som möjligt, och med så hög hastighet som möjligt naturligtvis utifrån de rekommendationer som ges. Vi har också målsättningar i överenskommelsen att göra det här så snabbt som möjligt, men flera av de målen mäts också på nationell nivå och inte utifrån de regionala enskilda förutsättningarna där. Det är också viktigt för regionerna att vi har goda planeringsförutsättningar med bra framförhållning, så att man också kan planera det stora arbete som vaccination faktiskt innebär med både logistik och medarbetare. Vi ser också att den begränsade faktorn till många delar fortsatt är vaccinationsviljan, och vi behöver nu göra större insatser ytterligare för att få alla att verkligen vaccinera sig. Och den gemensamma vaccinationsveckan som ministrarna tidigare nämnt är en viktig del i detta, att vi tillsammans med alla de aktörer som finns kan jobba för att alla som har möjlighet ska vaccinera sig. Vi välkomnar också att vi får tydliga kommunikationsuppdrag vidare till de olika myndigheterna. Och regionerna arbetar ju mycket tätt tillsammans och försöker lära varandra i alla olika delar med de erfarenheter man har, vad som fungerar väl för att öka vaccinationsgraden. Något kort också om testning. Vi har också slutit en sådan överenskommelse, och där har ju vi förra veckan genomfördes cirka 400 000 tester, vilket är i nivå med den tiden som vi testade under våren 2021. Men vi ser ju nu att det kommer att krävas ännu större kapacitet i regionerna, och man gör stora insatser för att öka, och här behöver vi också en fortsatt god samverkan mellan regionerna och staten.
Men återigen, som tidigare har nämnts, är det viktigt att du som enskild individ gör allt vad du kan för att följa restriktionerna och att vaccinera dig när ditt erbjudande kommer. Och all information hittar du på 1177.se, och titta på din region där du bor så kommer du få god information. Men vaccinera dig när du får den möjligheten. Och med det lämnar jag vidare till Folkhälsomyndighetens generaldirektör Karin Tegmark Wisell. Varsågod. Tack så mycket, Marie Morell. Som så många gånger tidigare upprepar även jag att det är vaccinering som är den absolut viktigaste åtgärden för att ge skydd mot covid-19. Vaccinerna mot covid-19 är säkra. De ger ett mycket bra skydd mot allvarlig sjukdom och död, och de minskar dessutom risken att bli smittad. Nu när vi återigen, som vi berättade om i tisdags och också under föregående veckor, har sett en ökande smittspridning, så vill jag verkligen påminna om vikten att vaccinera sig. Visa omdöme mot dig själv och skydda dig själv. Skydda också dem i din omgivning och skydda hälso- och sjukvården. Vi ser i vår uppföljning att det fortfarande är knappt 1,5 miljoner svenskar som ännu inte vaccinerat sig och därmed löper en högre risk för covid-19. Om jag kan få den första bilden. Den här bilden visar just skillnaden i intensivvårdsbehov mellan ovaccinerade och vaccinerade. Och som man kan se om man jämför den gröna linjen med den streckade tegelfärgade linjen, så är det nu i de sista mätningarna ungefär 11 gånger högre risk för ovaccinerade att behöva intensivvård jämfört med vaccinerade. Och det är också så att medelåldern för de intensivvårdade, de skiljer sig. Och under de senaste veckorna så har det varit ungefär 55 år för de som är ovaccinerade och ungefär 70 år för de som är vaccinerade. Så att det är också olika grupper som har behov av intensivvård. Under förra veckan så var det cirka 40 individer som inte var vaccinerade som vårdades på intensivvården. Och den absoluta merparten av dem hade kunnat undvikas. Vaccinerna mot covid-19, som jag just nämnde, är ett mycket bra skydd mot allvarlig sjukdom. Men vi vet nu att efter en tid, efter andra dosen, så avtar skyddet. Och att det därför behövs en påfyllnadsdos, alltså en tredje spruta. Och vi rekommenderar sedan i slutet av september att regionerna ger en påfyllnadsdos till de allra äldsta. Och sedan i slutet av oktober till gruppen 65 år och äldre. Och genom påfyllnadsdosen så håller man skyddet aktuellt, och den rekommenderas att ges till de över 65 år från 5 månader och hela befolkningen från 6 månader uppåt. Hälso- och sjukvårdspersonal rekommenderas sedan en månad tillbaka att vaccinera sitt separat spår, och det är oberoende av tidplanen för den breda vaccinationsinsatsen, men det är ju förutsatt att det inte sker med en undanträngningseffekt av de som har störst risk för svår sjukdom. Och utifrån aktuell situation med spridning av en ny virusvariant, omikron, som är både mer smittsam och att vaccinets effekt på själva smittspridningen tycks vara något sämre än för deltavarianten, är det särskilt prioriterat och angeläget att alla, när det nu gått mer än 6 månader sedan dos 2 gavs, tar emot erbjudandet om en tredje dos. Lika viktigt är det för de som inte är vaccinerade att nu erhålla dos 1 och dos 2. All typ av vaccination skyddar mot att få en svår sjukdom med covid-19. Genomförandet av vaccinationerna, de kräver omfattande resurser i regionerna. Och det är stora grupper, som ni kunde se på bilden av Marie Morell tidigare, som nu är eller snart är aktuella för dos 3. Det är därför av yttersta vikt att påfyllnadsdosen prioriteras i den ordning så att de grupper i samhället som har högst risk för svår sjukdom vaccineras först. Men som jag sa nyss så kan ju hälso- och sjukvårdspersonal också vaccinera sitt separat spår. Och omsorgspersonalen är ju sedan en längre tid tillbaka rekommenderade för dos 3. Det är viktigt med en så hög vaccinationstäckning som möjligt i befolkningen, men också en så jämn vaccinationstäckning som möjligt. Arbetet med att nå fram till dem som ännu inte har vaccinerat sig behöver fortsätta. Det handlar dels om på olika sätt öka tillgängligheten till vaccination, men det handlar också om att nå fram information och kommunikation. Vi behöver bemöta de rädslor och tveksamheter som finns kring vaccin. Och det ska vara ett initierat beslut om man väljer att inte vaccinera sig. Man ska ha tillgång till saklig och välgrundad fakta.
Och tillsammans med regionerna så arbetar Folkhälsomyndigheten med att nå ut till alla i samhället så att förutsättningarna för ett gott skydd mot covid-19 ska finnas i hela samhället. Det är därför en viktig inriktning som regeringen nu gör i vårt och andras uppdrag med att arbetet riktas mot de specifika regionala och lokala behoven. Vi kommer med den inriktningen att fortsätta utveckla, samordna och förstärka den viktiga informationsinsatsen till allmänheten och i samarbete med bland annat regionerna och länsstyrelserna så att alla i samhället kan ges möjlighet att tillgodogöra sig saklig information om covid-19 och det skydd vaccinet kan ge. Tack så mycket. Ja, tack så mycket. Det är nu nästan precis ett år sedan de första vaccindoserna började transporteras till Sverige. Tack vare vaccinen så har ett stort antal liv räddats sedan dess. Många har sluppit hamna på sjukhus.